Hörövning, demokrati, kurs B. Lyssna på nyheterna. Från 1 januari 2022 är det helt förbjudet att slänga skräp i naturen. Det har varit förbjudet att slänga skräp i naturen sedan 1 juli 2011. Men små saker som tuggummi och godispapper räknades inte in i den gamla lagen. Från den 1 januari 2022 räknas även tuggummi och cigarettfimpar in i lagen om nedskräpning. Så om du kastar en fimp eller ett glasspapper i naturen så är det böter på 800 kronor. Lagen är efterlängtad för många, särskilt djurälskare, eftersom många djur blir sjuka efter att ha fått i sig fimpar och tuggummin. Dessutom innehåller cigarettfimpar gift som kommer ut i naturen. När kom den första lagen om nedskräpning? 1 januari 2022, 1 januari 2011, 1 juli 2011. Vad får vi inte slänga i naturen efter 1 januari 2022? Små saker som fimpar och tuggummin, glass, djur. 3. Hur höga böter är det om du kastar en fimp i naturen? 600 kronor, 800 kronor, 1800 kronor. 4. Varför ska du inte kasta fimpar i naturen? De är giftiga. De är gifta. De är naturliga. 5. Vad händer när djur äter fimpar och tuggummin? De blir sjuka. De blir giftiga. De blir gifta.